Sedan då i B så ska jag undersöka alla värden C och D för att likheten kan gälla. Okej, okay. Då börjar jag med det jag älskar när det gäller sådana här uppgifter och det är primtalsfaktoriseringen. Faktorisering. Och varför så gör jag en primtalsfaktorisering? Jo, därför att om jag har det här 15 delat med C lika med D delat med 4 så kan jag multiplicera med 4 på båda sidor. Så då får jag 15 multiplicerat med 4, det är 60. Så 60 genom C är lika med D. Och jag får att 60 är lika med C multiplicerat med D. Så frågan är ju på hur många sätt kan jag multiplicera två stycken heltal med varandra och få siffran 60? För det ger ju då mina olika alternativ här på C och D. Och vet jag hur talet 60 primtalsfaktoriseras så kan jag plocka fram alla möjligheter som finns på talen C och D. Så det är det jag gör då, 60. Och så sen så delar jag upp det som 6 och 10. Och talet 6 kan primtalsfaktoriseras som 3 och 2. Och 10, det är 2 och 5. Så primtalsfaktoriseringen av 60, det är 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 3 multiplicerat med 5. Och så sen om jag vill så har jag också en etta där. Och ni kommer att se att den är ganska intressant för den plockar fram de sista två alternativen sådär. Så då skulle vi kunna göra så här att vi gör en lista då. Vi gör den åt det där hållet eftersom att jag sparar lite plats då. Och jag hoppas att vi får plats med dem. Och så sätter jag så här då att jag sätter talet C där och talet D där. Och mitt första alternativ det var att C skulle vara 1. Och då har jag alla primtalsfaktorer kvar. Alltså då måste D vara 60. Sådär. Så. Sen kan jag låta C vara någonting annat. Jag låter den vara en 2. Sådär. Då har jag tagit bort den här 2an. Vilka primtalsfaktorer finns kvar? Jo, 2an, 3an och 5an. Då blir det 30 här. Så. Och så sen kan jag ta en 3a. För det spelar ingen roll vilken av de här 2orna jag väljer. Utan jag tar en 3a. Och kvar då är 2 gånger 2 gånger 5. Det är 20. Så. Sedan så väljer jag 5an här. Eller vi kan ta den. 2 gånger 2, det är 4. Så tar vi dem i nummerordning. Om jag tar bort 2 gånger 2 här. Så är jag kvar 3 gånger 5, 15. Så där. Sen har jag 5 där. 2 gånger 2 gånger 3. Det blir 12. Så. Sen har vi 6. 2 gånger 3. Det blir 6. Om jag tar bort 2 gånger 3 så är jag kvar 2 gånger 5. Det är 10. Så där. Då har vi tagit 6. Kan jag få 7 på något sätt? Nej, det kan jag inte få. 8, nej. 9, nej. 10 kan jag få. 10, det är 2 gånger 5. Sådär. 2 gånger 5 är 10. Och då får jag 2 gånger 3. Det är 6 kvar. Sådär. Och sedan så fortsätter vi. 10. Kan jag få 11? Nej, det kan jag inte få. Men 12 kan jag få genom att ta 2 gånger 2 gånger 3. Så får jag 12 där. Och 2 gånger 2 gånger 3. Då har jag kvar en 5a. Det blir 5 där. Och som ni kanske har sett så har den här serien vänt. Jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10.
Och så sen har vi här då, så ser man det 6, 6, 5, 5. Så här så ser man det att, och 10, 10, 12, 12. Eftersom, om, alltså eftersom C kan ju vara 1, men D kan ju också vara 1. Och C kan vara 60 när D är 1. Sådär. Så att jag behöver inte räkna så mycket mer, utan jag bara fortsätter och gör några sådana här kolumner. Så. Vi har 12 där, så får jag 15. Jag får 20. 15, 20, 30 och 60. Och så sen för 15 så var det 4, 3, 2, 1. Så här har jag hela den här tabellen. Och för att få full poäng så måste man ju då ha det här som jag skrivit, plus skriva ner en del av det resonemang som jag hade haft muntligt här. Jag skriver inte ner allt sånt resonemang, men det här är principen för att lösa uppgiften här då i B-uppgiften.